Hej Anna, välkommen till VP-podden. Hej Johan och tack så hemskt mycket för att jag fick komma till er. Ja, men det var väl jättehärligt. Det är väl så här att vi som har varit med inom Waypoolen i 10 plus år i Sverige i alla fall, vi känner ju igen dig. Och framförallt, ja men vi börjar där. Du kan väl introducera dig för de andra, och det finns väl säkert en del som var med på den tiden som inte har stenkoll på vem du är ändå, mer än vad du gjorde just på den tiden. Jag känner mig plötsligt ganska gammal nu när du säger sådär. Men det är jag ju, så att jag får bara erkänna nu. Precis. Jag heter Anna Lindgren och är en av de första, tror jag, tävlingsveterinärerna på Wakepool-området. Tror att det var 2006 jag blev inbjuden första gången som veterinär vid en Wakepool-tävling. Och det var relativt nytt i Sverige då. Man hade ett krav på tävlingsveterinär precis som man har idag. Så att jag blev tillfrågad för att jag kände till raserna som förekom på de här tävlingarna. Och det var ju för att jag är ägare av en amstaff själv. Så att jag tror att de som tillfrågade mig då tänkte att hon kommer i alla fall inte tacka nej till det här. Och ja, så var det. Som ett smart sätt att fråga på i alla fall. Sen kan jag väl säga att jag kände inte till sporten. Jag hade ju en amstaff hemma hos mig, men vi tränade inte drag på något sätt så. Jag höll på med andra saker med henne och hon var ganska ny. Jag hade skaffat henne 2005 när jag nästan var färdig med min veterinärutbildning i Uppsala. Så att jag gillade typen av hund och just amstaffrasen specifikt. Så att det var därför jag skaffade henne. När jag skulle åka till den här första tävlingen så kom jag ihåg att jag var lite osäker på vilket klientel jag skulle träffa på. Och det gjorde till och med, och det är bara att erkänna nu, att jag är en person som brukar förbereda mig ganska väl för ett uppdrag sådär. Och jag var ganska ny veterinär, men jag var inte ny inom djursjukvården därför att jag hade jobbat innan jag utbildade mig till veterinär också där. Men inför det här uppdraget så kom jag ihåg att jag programmerade in polisnumret till polisen och sånt där. För jag tänkte, jag måste vara beredd på vad som helst som kan hända här. Precis. Men det behövde jag ju inte använda sen den här första tävlingen. Och det var väl ungefär där jag kände att okej, det här uppdraget kan jag ta fler gånger. Jag tror att det kommer att funka. Det är fantastiskt ju. Men 2006 var det, sa du? Det var 2006, om jag minns rätt. Ja, men precis. Men var det uppe i Norrköping då, eller vad var den tävlingen någonstans? Ja, det stämmer bra. Vi var på Himmelstalund. Och om jag inte minns fel så var det nog en ganska stor tävling. Jag vågar inte säga vilken utav den det handlade om, men vi var i Norrköping, så jag höll ju till i Linköping, så det var ganska logiskt att jag skulle ställa upp där. Men det saknades ganska mycket information även kring uppdraget som tävlingsveterinär då. Så att jag fick på något sätt skapa mig. Det är ju ett myndighetsuppdrag, och det kanske vi kommer till lite längre fram här. Ska jag förklara vad gör en veterinär på. Men man är anställd av Jordbruksverket som en statlig myndighet då, som en myndighetsperson där. Och jag tyckte väl inte riktigt att jag hade koll på vad jag hade för ansvar, vad jag skulle göra där jag var. Men jag försökte läsa på det jag kunde innan och var förberedd egentligen på det mesta då, som du hör. Ja, precis. Men det gick bra. Det var inte så komplicerat som jag hade fått för mig, utan det gick fint. Det var trevligt folk, trevliga hundar, och det var väldigt trevligt att vara med och titta på de här tävlingarna. Det är rätt skoj, för det är ju nästan allas reaktion efter att ha varit med på en tävling. Att det är väldigt, väldigt trevligt. Det är mycket sammanhållning och så. Det är fantastiskt. Men det är lite skoj då, för 2006, 2008 har vi statistik på tävlingar. Och 2002 tror jag då SVBA, som det hette, grundat. Ja, det är spännande.
Ja, det var tidigt ute. Och det blev ju ganska intensivt från och med den där tävlingen där jag fick möjlighet att vara med i rådet. Jag ska säga att jag har ju varit utom socknes också på en del tävlingar och hjälpt till. Och det var ju för att, som jag upplevde det, så hade ni lite utmaningar att få tag på tävlingsveterinärer. Jag kommer ihåg att jag gjorde ett besiktningsprotokoll också, för det upplevde jag också saknades. Man stod och hade det här uppgiften att besikta djuren och besikta tävlingsområdet och banan och så. Men jag kände att jag behövde ha lite mer underlag och som ni också själva skulle kunna ta del av. Man har ju annars blanketter då för att utfärda till exempel ett tävlingsförbud till någon. Men jag ville ju att ni skulle ha liksom värde utav att jag också hade tittat på hundarnas kondition och att ni kunde följa det själva då. Det är ju inte meningen bara att veterinären ska ruva på någon guldgruva av information, utan tanken var ju att ni också skulle ha nytta av det för att vidareutveckla sporten i Sverige då. Och det gjordes i sin tur att när jag hade utvecklat de där besiktningsprotokollen, och det är jag osäker på om ni använder i dagsläget, men då fick jag också kontakt med andra veterinärer som skulle tjänstgöra på tävlingar i andra delar av landet. Så då kunde jag ge dem lite tips och råd och stöd i den här uppgiften. För jag vet inte riktigt när det blev krav på att vi skulle ha tävlingsveterinär, för att jag vet ju att det har varit tävlingar innan 2006. Då gjorde man kanske det olagligt då, eller vad man ska säga. Ja, alltså jag ska säga att det hör ju till saken också att jag har inte bara arbetat som tävlingsveterinär, utan 2010 så började jag arbeta just på Jordbruksverket som veterinärinspektör där. Och hade hand om under de år, jag jobbade där mellan 2010 och 2017 på den enhet som hanterade just djurskydd för hundar och katter och också tävlingsverksamhet och då fick jag ju en annan funktion där som gjorde att jag kunde stötta på ett annorlunda sätt också, eftersom jag såg den här myndighetsuppdraget inifrån, eller vad man ska säga. Men när jag fick första frågan, då kände inte jag heller till vad det här gick ut på när kravet hade kommit. Så jag kan säga att jag försöker tänka tillbaka nu därför att de föreskrifter som, för allt det här, vi ska hitta kärnan i vad det här handlar om. Och det är jätteviktigt att man liksom har med sig det. Varför behöver man en veterinär och vad handlar det här om? Vad då? Gör man som man vill eller vad finns det några krav? Ja, det här regleras i lagstiftning. Och grunden för all lagstiftning som har med djur och djurskydd att göra, som det här faktiskt handlar om i grund och botten, den ligger i 2 stycken lagtexter som heter djurskyddslagen och djurskyddsförordningen. Det är liksom basen för allt som har med djurskydd att göra. Men sen har Jordbruksverket möjlighet att föreskriva, de gör föreskrifter som är mer detaljerade än det som finns i djurskyddslagen och djurskyddsförordningen. Och där finns det en uppsättning föreskrifter som handlar om just träning och tävling med djur. Den kan man ju plocka fram själv och läsa om man har svårt att sova på kvällarna eller så. Men det är bra att känna till innehållet där i alla fall. Och vill man söka på det så kan man gå till Jordbruksverkets hemsida då. Och jag ville kolla nu så att jag inte sa att gå dit och kolla och plocka fram det där lätt som en plätt. Så när jag var inne där idag och tittade så visade det sig att de har problem med att visa sina föreskrifter just idag. Jaha. Ja, så att jag tänker att om du som lyssnar på det här märker att jag kan inte plocka fram någonting där, så beror det på tekniska problem då som de försöker lösa. Men i alla fall så om man vill söka sig fram till det här så kan man också söka på, alla föreskrifter har ett eget saknummer. Och just de här föreskrifterna som handlar om träning och tävling, de har saknummer
Och L, det säger att de här föreskrifterna handlar om djurskydd. Att det är regler om djurskydd. Och det är faktiskt grunden för alla de här bestämmelserna. Att djurskyddet ska vara säkrat. Att det finns ramar för vad man får göra med djur i Sverige. Och de är till för att skydda djur, alltså förebygga problem, skador, lidande, sjukdom och så vidare. Och det är bra att komma ihåg det också, att det är inte när det väl har hänt en olycka eller det har hänt något dåligt, utan man jobbar alltid förebyggande. Och det är därför man har sagt då att det ska finnas med veterinärer vid olika djurtävlingar. De ska då besikta både tävlingsområdet, eller banan i det här fallet, och det område där hundarna ska vistas i samband med tävlingen. Och sen även besikta djuren. Det är förbjudet att träna och tävla med djur som är skadade eller sjuka eller som kan lida utav den träning eller tävling som man så att säga utsätter dem för. Och det är det som allt det här handlar om. Ganska viktigt trots allt. Ja, det är det ju. Och där gör man ingen skillnad på de enskilda djuren eller på de olika ägarna eller vilken arrangör det handlar om. Utan i lagstiftningen, och det är ganska fint tycker jag på ett sätt, att man utgår från varje enskilt djur. Och att inget djur i Sverige ska utsättas för onödigt lidande. Och när jag säger onödigt så vet ni ju allihop kanske, vi har slakterier där man avlivar djur för att äta upp dem och så vidare. Vi har djur som används i tjänsten som gör olika saker åt oss. Och det är klart att de djuren ibland kan genomgå ett visst mått av lidande. Men det är det här onödiga, det lidande som kommer när man inte har tänkt färdigt innan man då utsätter ett djur för någonting. Och där har man satt en gräns. Att allt ska förebyggas, det som går att förebyggas. Men det är väl väldigt bra att det är förebyggande. Men och den här klassningen som sker, det finns ju olika nivåer där då. Och det är väl kanske det som har varit den heta punkten när det gäller weightpull sen jag började då 2011. Det har ju pågått ett tag kan man säga. Ja, och jag förstår precis vad ni tänker på där. Det som är kruxet här, det var att den här, jag ska backa bandet lite grann. 2010 kom det den näst senaste versionen utav de här föreskrifterna. Och det var ju precis i samband med att jag började jobba på Jordbruksverket, och då var det inte jag som hade hand om det, men det är inte för att skylla ifrån mig på något sätt, utan jag ska förklara hur det såg ut då, därför att då kände man inte till, man hade ju tävlingsveterinärer alldeles uppenbart, men när man tittar i de gamla föreskrifterna då som fanns 2010 och framåt, inte weightpull som en egen sport. Och då var föreskrifterna uppbyggda så att om det inte fanns beskrivet, vi kunde kalla det för vad som helst, hundstuds eller någonting. Det var någon ny idé som vi kom. Om inte den står med i föreskrifterna så räknas den automatiskt som en högriskverksamhet. Och då var det så att weightpull, det hade man inte med i föreskrifterna, det stod inte omnämnt. Och då passerade den in under den paragrafen som säger att alla hundsporter som är obeskrivna, de hamnar under högriskgruppering. Bestämde man sig för att göra om eller förnya de här föreskrifterna, och det var först 2019, alltså 2 år efter att jag hade slutat på Jordbruksverket. Då kom man fram till att man behövde förnya det här, och det hade med lite olika saker att göra. Jag kan säga bland annat så hade det att göra med att det låg en del dopingbestämmelser i de här föreskrifterna tidigare som gjorde att Jordbruksverket var de som fick hantera en hel del dopingdispensansökningar och så. Och vi kanske ska komma in sen lite senare på doping, för jag har en del att säga om just det. Men
det var nog snarast därför man kände att nu behöver vi göra någonting åt det här 2019. Och då la man in weightpull som en känd sport i de här föreskrifterna. Men det hamnade på högrisklistan. Och jag ska säga att det går inte att hitta på nätet bara genom att söka på nätet. Men det bör finnas man kallar det för man gör ett bakgrundsarbete varje gång man ska förnya föreskrifter. Och där ska det finnas liksom resonemang kring det här med varför man klassar sporter på ett eller annat sätt och vilka ändringar som ska göras och varför de görs. Och sen ska det också finnas massa remissvar. Därför föreskrifter ska ut på remiss och de går ut till alla som kan ha intresse av de här föreskrifterna. Så där ska det finnas en lång lista på hundorganisationer och andra som kan tänkas ha något att säga om det här. Djurrättsorganisationer brukar få säga något, andra myndigheter brukar få säga något och så vidare. Så där ska det finnas då spår efter hur man resonerade när man gjorde om föreskrifterna 2019. Och det kan man ju begära ut. Det är offentliga handlingar som då Jordbruksverket som myndighet ska kunna lämna ut om man ber om det. Så då kan man få lite bättre bakgrund kring hur var det man tänkte. Sen kan jag som då tidigare handläggare av åtminstone liknande ärenden säga att när det gäller djurskydd och tävling och träning med hund, generellt så brukar man tänka att var finns det möjlighet, för det är djurskyddet som är grunden här, var finns det möjlighet att påverka djuret? Finns det möjlighet att stressa djuret? Finns det möjlighet att pressa djuret till någon typ av nästintill omöjlig prestation? Kan den i prestationen innebära risker för djuret och så vidare? Weightpull, den här ganska korta listan över högriskverksamheter som är beskrivna, det är ju långlopp för draghund till exempel. Och långlopp för draghund är jättelånga lopp där draghundar ska springa tills de nästan liksom inte orkar mer. Och då ska jag säga att weightpull är ju snarast liksom, om man tänker sig Göteborgsvarvet eller den här Max, du som lyfter, Ja, det här precis. Max-försöket liksom. Det är ju de ytterligheterna vi pratar om här. Och då tror jag att de har resonerat som att weightpull ligger i det här maxa, inte kort, intensivt, explosivt. Ta ut, gör liksom det du orkar. På gränsen till det du inte orkar. Och så i kontrast till de här långloppen där man ska springa. Men man har en hundförare nära sig som djur. Och då finns det alltid ett moment där djuren kan känna sig, stressade att prestera det här. Sen kan ju jag säga som har varit med på en del tävlingar att det finns ju begränsade möjligheter att tvinga en hund att dra några vikter eller att springa mer än den klarar av. Så att det är klart att det är många gånger. Men jag tror att det är så här man har resonerat när man tänker om vilka risker det här kan innebära. Tänker jag att jag som har varit med i ett antal år, jag tycker att jag ändå kunde se trender i hur weightpull har sett ut. Och då menar jag inte vad hundarna har presterat utan snarast vad förarna har presterat i form av olika sätt att hantera hunden. Och det är väl det man också tänker på, att här kan man liksom höja rösten och ställa krav på ett sätt, eller också kan man jobba med positiva förstärkningar. Och det är också sånt man funderar på. Men jag kan säga att jag har inte haft något stort uppdrag att beskriva vad jag har sett vid weightpull-tävlingar i samband med den här förnyelsen utav föreskrifterna.
Utan det måste finnas några andra grunder och då misstänker jag att det är just det här jag har tagit upp nu som kan spela in där. Ja, för det är ju lite spännande för de håller på att se över det här just nu nämligen, igen. Intressant. Ja, jag förstår. Jag har varit i kontakt med Jordbruksverket då via mejl. Men nu skulle jag ju vara duktig att ta fram det mejlet då, men det har jag varit lite... Jag är inte lika förberedd du är idag. Jag går bara på gamla meriter ska jag säga. Har man jobbat med det dygnet runt så sitter det kvar i huvudet någonstans. Ja, men precis. Nej, men precis. Då säger jag då, det är från 2019 och nu så ser man ut och då så ska man ju skicka ut det här då på remiss om jag förstår det rätt. Och då är till exempel Hundläroverket i ren där och sen så då till Svenska Waypool-klubben också då. Så att det är ju positivt. Intressant. Ja. Och då tänker jag att är det så att det finns ju möjlighet att kontakta mig också. Antingen från myndighetens sida. Jag kan säga att det har kommit många kollegor till mig och gått från den här enheten sedan dess. Så är det så att de behöver någon typ av bakgrundsinformation så går det naturligtvis alldeles utmärkt att inhämta den. Men det är ju, för att jag vet ju, det vi i sporten många gånger har tänkt på är ju det att vi har ju liksom, det är ju skadefritt i snart 20 års tävlande liksom, eller mer än det. Men då är det inte bara den fysiska skadan som man tänker på här, utan det är risken att man som förare pressar på hårt. Ja, det är den här kombinationen utav att man gör maxförsök och det är ju, jag kan ju många gånger se att det sker saker inom hunden som inte nödvändigtvis är negativt utan som handlar om hundens mentala styrka helt enkelt och de begränsningar eller ramar som hunden har satt upp för sig själv. Nödvändigtvis så att föraren kan påverka det i alla lägen, men det finns en faktor här som man inte får glömma. Att det är ett samspel mellan hund och förare och hundar, det vet vi ju, åtminstone vi som är hundägare, att hundar ställer hemskt gärna upp för sina ägare när vi efterfrågar saker. Ja, så är det ju helt enkelt. För du har ju sett rätt många tävlingar och många hundar genom åren. Om man skulle jämföra olika regelverk, så som det ser ut i Sverige alltid egentligen, så har vi lämnat hunden vid startlinjen och gått över mållinjen. Medan andra organisationer har inte lämnat hunden. Just det. Vilket av de två alternativen tror du skulle vara mest risk för stress? För att du har ju när du var nära hunden så kan du vara över och pressa. Men du får ju inte den här risken för stress att hunden sitter där själv och har avstånd till sin ägare liksom. Nej, men alltså jag tror att det beror väldigt mycket på vad vi har för hund. Därför att några hundar blir stressade av att det här är ju korta avstånd. Vi ska komma ihåg det, att det är ändå korta avstånd mellan hund och förare hela tiden. Men en del hundar, de har inga problem med att föraren går iväg. De tänker bara, jag ska gå till föraren. Det är inga problem. En del hundar tänker, nej, lämna mig inte. Nej, inte här. Jag måste till föraren av andra drivkrafter. Och sen finns det ju faktiskt också de hundarna som upptäcker, eller som då inte riktigt har tränat på att ha någonting bakom sig. Som upptäcker att det är något läskigt där bakom mig. Och det finns mycket i mentaliteten hos hunden som kan avgöra vad som är liksom det som är jobbigast i det här fallet. En del hundar är väldigt självständiga. Jag kan ju säga att mina amstaffar har inte varit i närheten av lika varandra, utan de har varit helt olika de är hundar båda två och de är av samma ras, men de är helt olika, har varit helt olika individer. Så att jag tänker att där är det på något sätt viktigt att man är medveten om vad ens egen hund har för svagheter då, eller vad man ska kalla det för. Och jobbar med det på ett sätt som inte blir destruktivt. Och om vi ska prata om det här med
jag tänkte också att det är viktigt att komma in på förberedelser när det gäller elit. Det vill jag vara tydlig med här. Jag har träffat några av de mest vältränade hundar jag någonsin har mött i samband med weightpull. Jag har inte träffat mer vältränade hundar än de som jag har träffat i det sammanhanget. Så det är det första jag vill säga. Men det är långt ifrån självklart att alla hundförare inser att det är av värde att bygga upp sin hund på det sättet. Och då menar jag både kroppsligt och mentalt. Och det kan vara så att man tänker huvudsakligen på det kroppsliga för man tänker att den ska vara stark. Men den behöver också vara stark mentalt. Därför att jag är övertygad om att det sker någonting även uppe i hjärnan på hunden. Medan att det inte bara är kroppen som jobbar utan det är hjärnan som det här avgörs. Jag kan det här. Eller jag kan inte det här. Det här går inte. Jag vill bara till husse eller matte. Men så har jag något här bakom som jag inte riktigt vet så jag ska hantera. Att förbereda hunden både kroppsligt och mentalt är jätteviktigt. För att du ska lyckas långsiktigt. Jag tycker, eftersom jag har varit med på 2 dagars tävlingar så tycker jag mig också se då vilka som har fuskat eller inte. Därför att det som kan hända då, och då kanske jag mest ser det kroppsliga så att säga, för det mentala har man ju med sig oavsett från en dag till en annan. Men det kroppsliga, det brukar visa sig om man till exempel då testar hunden ett par dagar i rad. Då har man liksom gjort slut på krutet. Så återhämtning blir bättre om man har en bra grundträning hos hunden. Och det finns inga genvägar som Gunde brukar säga. Och det är sant. Man behöver träna målmedvetet, kontrollerat och med en bra plan för hur det här ska funka. Precis. Under lång tid. Jag ska säga att alla de där sakerna har betydelse för hur pass riskabelt det ska bli att tävla och träna weightpull med sin hund. Ja, men så är det ju verkligen. Jag vet, vi brukar alltid säga att weightpull är 80% mentalitet och 20% fysik. Och det är ju väldigt tydligt hela tiden. Och det är väl därför det är så svårt för många att hänga i många år. Det krävs en mentalt ganska stark, både förare men framförallt hund, att hänga i så många år. Helt rätt. Ja. Men det är som sagt det är mycket möda. Men också det är då man får ut en konsekvent utdelning så att säga. Den är inte är tillfällig. Och med det sagt så ska jag säga att det som jag tycker hänger i luften när det gäller djurskyddet och verksamhet med hund som kräver den här typen av prestationer så är det faktiskt, och det kan jag säga generellt, men det är även inom weightpull så tycker jag att det skulle kunna utvecklas och det är dopingfrågan. Därför den hänger med överallt. Man kanske tänker att ja, men det är väl ingen som kommer på att göra det. Och då kanske man tänker bara, vi har inga fuskare här. Därför att man tänker på doping som fusk. Precis. Men när det gäller hundsport så handlar det inte bara om fusk. Utan det handlar främst om just djurskyddet. Därför att när det gäller hundtävlingar då, det finns ju inga hundar som kan dopa sig själva. Utan det gör ju föraren, ägaren i så fall. Och då kan man ha alla möjliga motiv till det. Man kanske har en hund som är lätt skadad. Och så tänker man, men jag behöver kunna träna och tävla ändå. Och bara att ge behandling för det är klassat som doping. Så att allt som har med prestation att göra blir doping utifrån det faktum att en skadad hund inte ska belastas på det sättet som man kan göra om man till exempel använder preparat för att döva ner det där. Precis. Så att det tror jag man ska komma ihåg. Och där tycker jag att regelverket det är ju lite fluffigt.
på dopingområdet. Om man läser gamla tävlingsrapporter från mig så kommer man se att jag om igen har skrivit det vore värdefullt att överväga dopingprover här. Och det är inte för att jag tror att weightpullsporten är full med människor som dopar hundar, utan det är för att jag inser, liksom i alla andra hundsporter, att det kan finnas ett motiv till att använda dopingpreparat eller metoder som ger liknande effekt. För det är jättebrett förbud kan man säga, både behandlingar och med andra då metoder för att höja prestation eller för att dämpa då underprestation hos djur. Vill man läsa mer om sådana saker, då kan man gå in i det som kallas för nationellt dopingreglemente då. Och här kommer vi till lite av en knut också. Därför att Johan, du skrattar, men det här nationella dopingreglementet, det är ju författat av Svenska Kennelklubben tillsammans med då draghundsporten och kapplöpningssporten när det gäller hundar. Och det är de förbunden som har gått ihop och skrivit det här. Och då kan man ju fundera på var hör weightpull hemma i den här ekvationen? Och det är väl den första liksom frågetecknet. Svenska Kennelklubben, de vill ju ligga som ett paraply över all hundverksamhet i landet, men det innebär ju också att man behöver ha ett samarbete med dem på ett eller annat sätt. Precis. I vilket fall som helst så ligger det här dopingreglementet där, och det är också så att ska man ta dopingprover vid en tävling så behöver det initieras av Svenska Kennelklubben eller tävlingsarrangören. Och skälet till att jag tjatar om det där hela tiden, det är ju för att jag har varit tävlingsveterinär. Och den som ska ta dopingproverna i samband med tävling är tävlingsveterinären. Men det är ju lite grann som att jag har stått och hoat ut i tomma intet. För att här känns det som att det finns liksom en lite svart fläck då. Sen kan jag säga att... Jag vet inte om det tagits ett enda dopingprov någonsin. Nej. Jag hade det på gång, höll jag på att säga. Nej, det är ju inte för att tävlingsveterinären kan ju faktiskt till och med kräva då dopingtest. Men det måste ju fortfarande finnas någon som finansierar det här. Det är inte så att jag halar upp de här pengarna i fickan och säger ja men det här ska jag göra för att jag tycker att det verkar viktigt. Jag tänker att man ska vara uppmärksam på några saker när det gäller alltså den här besiktningen som tävlingsveterinären gör, den bygger ju till att avslöja då eventuella skador eller problem som hunden kan ha. Man kan ju även dopa friska hundar naturligtvis som är helt opåverkade på annat sätt med, jag vill inte ge några tips här, men det är både preparat som höjer prestationen kroppsligt eller som håller det mentala i schack. Det ska man ju också komma ihåg att här har vi både det mentala, alltså psyket hos hunden, och den kroppsliga prestationen eller då att dämpa smärtor från någon del av kroppen. Alltså, det jag vill säga om det är ju att ibland finns det risk om man använder prestationshöjande preparat att man också, precis som hos människor, får en ökad risk för till exempel plötslig död hos djur. Har man sådana plötsliga dödsfall, det kan hända även vid andra åkommor. Jag vet att en del hundar med hjärtsjukdomar kan drabbas av sån plötslig död. Men har man sådana fall som dyker upp inom en sport till exempel, då tänker jag att man behöver vara lite uppmärksam på det i alla fall, vad det kan liksom härstamma. Och naturligtvis om man tänker sig det, om man inte vill använda sig av dopingprovtagning, så ska man åtminstone ta reda på lite mer om det dyker upp sådana händelser där man har djur som faktiskt då stupar och avlider på plats. Och det har inte hänt på någon tävling, men jag tänker att det här kan hända i princip när som helst i en sån hunds liv, om man till exempel då ger dem
prestationshöjande preparat som skulle till exempel då kunna öka muskelmassa och sådana där. Men när det kommer då till, för det har varit många hundar genom åren som har gått på några typer av mediciner och sådär för olika hudåkommor eller inkontinens eller vad det är. Och tidigare så saknades dispens hos Jordbruksverket. Men är det VK nu då? Man ska söka dispens? Ja, nu precis. Nu ligger inte det på Jordbruksverket längre. Men däremot så finns det, om man vill veta mer om vilka preparat som omfattas av restriktioner, då finns det ju en så kallad ATC-lista där också tillsammans med det här dopingreglementet som har där allting är listat. Sen är det också så att de här dispenserna för tävling med djur som du säger då, alltså vi pratar ju här om en hel del raser som också har en del kända problem med huden till exempel. Och då kan det vara så att man behöver medicinera dem för att bota bort annat. Så att det ska fortfarande fungera. Men det är inte Jordbruksverket som hanterar de dispenserna. För det vet jag att det har alltid, nästan varenda år har det varit någon som vill ta någon typ av dispens. Liksom. Och det är väl inte så konstigt. Det opereras hit och dit och steriliseras och vad det nu är och det får bieffekter över medicineras. Vi hanterade många sådana ärenden på min tid på Jordbruksverket just för att det också dyker upp nya preparat eller nya tekniker då man kanske, som du säger, kastrerar djur i större utsträckning och vad kan det få för följder och hur ska vi hantera dem och så vidare. Så det är som en levande process här att vi ska hantera liksom både nya behandlingar och också nya former av preparat eller åtgärder för hundar. Men det är en sak som är lite spännande som jag tror att många inte tänker på, att ganska vanliga kosttillskott är ju faktiskt dopingklassade. Och även en del typ så här vibrationsplattor och allt vad det nu är. Liksom, som ultraljud, jajamän. Ja. Absolut, och jag skulle säga att just kosttillskott är ju luriga alltså tillvida att man faktiskt inte riktigt, nu får väl alla som älskar kosttillskott banka på mig, men jag har också jobbat med just kosttillskott i en annan roll som veterinär. Och där ska jag säga att tyvärr kan man inte riktigt veta vad de innehåller. Och i värsta fall så innehåller de ibland både tungmetaller och andra giftiga ämnen. Så att jag ska säga att man ska vara väldigt försiktig med kosttillskott. De kan ställa till det en del och då inte bara på dopingområdet utan faktiskt även på hälsoområdet, konstigt nog. Så var alltså verkligen försiktig med det, både till en själv och framförallt till sin hund. Ja, för att, i alla fall på humansidan, och jag tänker att det är väl ännu mindre reglerat på hundsidan, men på humansidan vet ju inte säkert vad som finns i. Och det finns egentligen ingen kontroll heller. De behöver inte som ett läkemedel få godkänt för att det är en säker produkt. Nej, du har helt rätt. Vilket kosttillskott som helst. Under vilket namn? Ja, det är lite av en djungel också när det gäller lagstiftningen. Och varför jag pratar om det här så hjärtligt, det är för att jag har jobbat med att ta hand om livsmedelslarm. Och där under ligger också kosttillskotten som ett... när man kommer in och det visar sig att de inte innehåller det som det var tänkt att de skulle göra och att de också innehåller farliga ämnen. Då är det meningen att man ska larma om det inom EU och få det här preparatet undantaget från marknaden så att säga. Men man kommer åt långt färre kosttillskott än de som faktiskt lanseras på marknaden. Så att det här är ett evighetsarbete, ska jag säga. Ja. Nej, och jag vet bara på humansidan att när det väl uppdagas att det var något som innehöll sånt som det inte skulle göra, då sålde det ofta slut väldigt fort. Då råkade det in det som folk faktiskt ville komma ihåg. Ja. De tillverkas ju exempel linor ofta som produkter som inte är okej. Ja, hela den här grejen är ju ganska intressant. Det var intervjuer med amerikanare där det bland annat pratas om att där har det varit
där de har använt till exempel anabola steroider eller liknande då. Så att vi tycker att det är långt dit, men det är inte så himla långt dit ändå. Alltså det finns ett skäl till att jag har skrivit om det här efter varje tävling, och det är inte för att jag har tänkt samma tanke efter varje tävling, men däremot så har jag ansett att alltså det är också ett sätt att hålla koll på sporten. Och sådana saker kan också göra myndighetspersoner tryggare. Ja, precis. Det är ju så här att när man jobbar som myndighetsperson så behöver man informera sig om omvärlden och den verklighet som de här företeelserna befinner sig i. Och då är det jätteviktigt. Jag kan ju säga, jag har inte varit ute och spionerat på några weightpull-tävlingar, men jag har varit ute och tittat på andra hundsporter som har varit nyintroducerade i landet för att få klart för mig vad går det här ut på och hur fungerar det, hur ser regelverket ut, vad finns det för risker här och så vidare. Så att det är bra att tänka så själv också. Vad kan jag göra för att vara en bra ambassadör för min sport? Vad kan jag göra för att förebygga och undvika att det blir liksom problematiskt i slutändan? Vad kan jag göra för att göra reklam för min sport? Precis. Men du, när det kommer då till djurskyddet egentligen och hur en weightpull-bana ser ut. För det här vet jag, det var min första erfarenhet av dig var ju faktiskt inte positiv för mig då. Du stoppade mig från att tävla vidare en dag för att då hade de ett nätstaket vid sidan som många hundar var och pillade på med tassarna. Och min hund pillade för mycket tyckte du, så att då fick jag inte tävla vidare. Du var på det här några veckor senare träffades vi i andra och då lät jag dig ganska snabbt. Men när det kommer till sådana saker, hur banorna ser ut, så är det någonting som du kommer ihåg som du reagerade på förutom det här staketet då liksom? Jag minns staketet. Och det var ju för att det är ju så här att som tävlingsveterinär så är man ansvarig för att besikta tävlingsområdet. Och det är banan och det är alla alltså du tänker det där alla hundar hålls vid tävlingen. Så det är bilarna och det är platserna där man har de uppstallade och allt möjligt det där. Ska vara tryggt och säkert och det ska följa lagstiftningen. Och som jag sa, det ska vara förebyggande. Jag ska besikta alla hundar och säkerställa att de är i liksom tävlingsgott skick innan de startar. Sen har jag både skyldighet och möjlighet att ta hundar åt sidan när som helst under tävlingens gång. Och ändra mitt beslut om det nu skulle vara så att någon inte kan få tävla vidare. Eller om det visar sig att det dyker upp djurskyddsrisker. Och staketet, det berömda staketet, det var ju faktiskt så att man hade modifierat den här banan för att göra den bättre. Och inte tänkt, nej, jag gick ju och tittade där och tänkte ja, det är frid och fröjd. Och sen stod vi där och så startade tävlingen. Och då visade det sig att en del hundar tog nytta av staketet. Och det är ju precis som jag sa tidigare, de är olika individer här. En del brydde sig inte ett dugg om staketet, de tänkte att det var fullkomligt ointressant. Medan andra, det var ju ett sånt där Gunnebo-staket där man kunde krafsa sig in och fastna. Antingen med klorna eller faktiskt med en hel tass som man hade. Och jag började titta på det där och tänkte, jag kände i magen, det här kommer inte bli bra, tänkte jag. Precis. Hur ska jag göra? Och då är det faktiskt så att tävlingsveterinären har också möjlighet att stoppa hela tävlingen. Jag har gjort det. Jag har varit tävlingsveterinär på andra tävlingar än weightpull-tävlingar också, ska jag säga. Och i samband med en annan tävling så var jag tvungen att stoppa hela tävlingen från att starta ens. Därför att det fanns ett moment där hundar skulle ta sig över det var som en miljöbana. Och den var på ett ställe livsfarlig i princip. Jag såg framför mig, där hade de slagit ihjäl sig om de hade varit upp. Så då sa jag att vi kommer inte kunna
starta den här tävlingen förrän ni har åtgärdat. Och så fick de möjlighet att jobba med det. Och jag sa, jag återkommer. Det var en stor tävling så jag var tvungen att fara runt på olika stationer och titta på hundar både här och där. Och ni startar inte här förrän jag återkommit och godkänt allting. Och då började de jobba och bygga och kämpa där. Så att jag kom tillbaka någon timme senare och då hade de rättat till det där. Och det var innan den här stakethistorien hände. Så då stod jag där och tänkte, vad i hela fridens namn ska jag ta mig till nu? Ska jag stoppa hela tävlingen? Eller ska jag plocka ut enskilda hundar? Som då håller på där och krafsar. Och då insåg jag att det minst skadliga för alla, det är inte alla hundar som krafsar på staketet tänkte jag och riskerar att fastna. En del, de var inte ens i närheten av det där staketet. Så då tänkte jag kommer få stå här och titta som en hök, vilket jag... Det var några till faktiskt som plockade. Nej, och där ska man ju komma ihåg också då att som tävlingsveterinär så behöver man ha lite trygghet, lite skinn på näsan, lite pondus och lite feeling, lite finlir när det gäller att kommunicera med de som är med på en tävling också. Därför att hundarna brukar inte bry sig så mycket. Nej. Men förarna brukar bry sig desto mer. Så att det behöver vara klart och tydligt vilka grunder man fattar sina beslut på. Och man ska också få dem skriftligt då. Så det blir ju ett skriftligt en tävlingsblankett då, där man utfärdar ett tävlingsförbud. Och det kanske en del tycker är löjligt eller känns liksom som overkill sådär. Det vill bara säga till. Men det är ett myndighetsarbete det här så att det ska gå till på ett rättssäkert sätt. Absolut. Ja, hur mycket de sparar, det ska sparas helt enkelt och när det är i pappersform så ska det sparas i ett fysiskt diarium alltså. Det är ju jättestora bibliotek med såna här handlingar. Så de kan man begära ut. Sen är det så att alla handlingar som begärs ut kommer hanteras under sekretessbedömning, alltså lagstiftningen som omfattar sekretess. Men den är ju ganska så, den skyddar enskilda privatpersoner till exempel och ekonomiska förehavanden och sådana saker som kan ha med alltså företagshemligheter och sånt. Och i det fallet så om det visar sig att det finns sekretessgrundande uppgifter i en handling då kommer man få det svartmarkerat så att säga. Men annars har man rätt att begära ut handlingar enligt våran offentlighetsprincip då. Och lagen om allmänna handlingar, att man ska kunna få ut dem, vem man än är. Ja, så då kommer man kanske se att det står där skrivet av en tävlingsveterinär att det vore bra med dopingkontroll. Ja, men precis. Nej, men det jag tänker på att det varit rätt kul att titta på hur de där ser ut. Och så att folk framförallt får se varför det läggs massa tid på det liksom. Ja, absolut. Jag tänker att som arrangör så ska man ju också känna att man får valuta för sina pengar. Alltså att man också, det är därför jag har känt att jag vill gärna vara bjussig med stöd till er. Därför att det är viktigt för en liten sport att kunna överleva på det sättet. Och då när man har krav som innebär ganska tunga ekonomiska utgifter så tänker jag att det också man behöver känna att det liksom, det ger någonting mer än att man bara betalar för och så förstår man inte riktigt vad är det vi betalar för egentligen och sådär. Så det är viktigt. Det är ju att förra året så kostade veterinären 1100 kronor i timmen. Och det är inte veterinären som får hela den summan. Veterinären får en försvinnande liten del av det där tror jag. Ja, det är mer välgörenhet än någon guldgruva för veterinären. Ja. Precis. Men så att Jordbruksverket har det. Och det är ju det stora anledningen till att det här är en diskussionsfråga ens i sporten i Sverige tror jag. Ja, jag förstår det. Veterinär på plats är väldigt bra. Jag har alltid tyckt att framförallt varenda år så har mina hundar blivit besiktigade flertalet gånger. Och det är ju rätt trevligt. Ja,
Ja, ibland så upptäcker man ju faktiskt saker som kan behöva utredas vidare. Till exempel ett blåsljud eller någonting som man behöver ta reda på ett hjärta som man kan behöva undersöka. Så att det kan ju komma med, vad ska jag säga, övriga vinster så. Sen är det ju också en trygghet och jag tänker just, nu ska jag säga att med undantag för stakettävlingen så kan jag säga att det är sällan som jag har utfärdat tävlingsförbud. Dels innan en tävling eller under en tävling. Ibland har ju, det är aldrig så att det behövs ett myndighetsbeslut om djurägaren, föraren själv säger jag kommer inte vara med mer för min hund verkar halt eller den har skadat sig i tassen eller vad det nu kan vara. Jag hade någon faktiskt i samband med någon tävling som trampade på en glasbit en bit bort i något dike. Och då är vi som tävlingsveterinärer skyldiga att kunna tillhandahålla akutsjukvård. Men det är ju inte, jag kommer ju inte hålla fram liksom nål och tråd och narkosapparat och allt det där, utan man ger första hjälpen, säkerställer att hunden är okej för att skickas sen, remitteras till en klinik då. Men det är också bra att det finns en sån funktion på plats. Och sen har vi de här situationerna där det finns då dyker upp skaderisker och då är det inte självklart att en tävlingsledning eller arrangör känner att nu ska man liksom hindra samma person som har betalat tävlingsavgift och allt det där, den ska man nu bara säga du får gå av. Utan Precis. Då har man en myndighetsperson där som tar den där smällen och säger du fortsätter inte. Ja, precis, för det är ju, ja det vet jag ju själv, det är tufft att få det beslutet mitt under tävling. Jag kan tänka mig att det är många, men de få som har blivit stoppade innan tävling som också känner det nästan ännu mer, för de har inte ens fått chansen att göra någonting. Men det, som du sa, det var inte speciellt många va? Nej, jag ska säga Johan att de jag har stoppat, det har varit ytterst orutinerade hundförare som nog har tänkt att ta den här genvägen. Och ibland har det varit djur som överhuvudtaget inte har varit i skick att träna eller tävla. De har haft allvarliga problem med sin rygg eller höfter till exempel. Så att det har inte varit något snack om saken då. Men jag ska säga att de som har tränat weightpull och som har tävlat och återkommit, där tror jag inte jag har utfärdat ett enda tävlingsförbud faktiskt, utan de är oftast i väldigt god kondition de hundarna. Ja, det är min erfarenhet också. Jag vet vid ett par enstaka tillfällen liksom, där det har skett, men det är, med tanke på hur många starter det har varit sedan jag började i alla fall, så är det ju, vi pratar ju inte ens 1% liksom, utav alla hundar som har varit med som har blivit stoppade vid något enstaka tillfälle då. Nej, men jag tror också att det är det här som jag kanske var inne på en liten sväng med kulturen, vad man skapar för kultur sinsemellan. Jag upplever att och det har gått lite grann i vågor, och då menar jag framförallt det här bemötande mot hund och så vidare, men jag har alltid känt att ni har en viss jag höll på att säga självkontroll, men då kanske man inte fattar vad jag menar. Men ni självsanerar en hel del. Därför att det finns oskrivna regler också. Det finns ett regelverk som är klart och tydligt och jag tycker att det är fint utformat, liksom utvecklat från det amerikanska. Men det är också så att ni håller lite ordning på varandra. Man gör inte vad som helst under en weightpull-tävling, för då är man liksom lite... Då hamnar man lite så här, vad håller du på med? Och det tror jag är jätteviktigt, för det handlar om det här med ansiktet utåt. Vad ska vi visa upp för någonting egentligen? Och det behöver man hålla kvar vid. Hur liksom kämpigt, om och om igen får man liksom köra samma grej. Och man behöver tydliggöra, därför att när man släpper på det, då riskerar det att komma in såna här från sidan som liksom tänker, ja men nu ska jag visa här, nu ska jag ge mig in i den här grejen, fast jag har inte förberett mig så mycket och jag tror jag har en cool hund i alla fall. Eller hur? Och det tror jag är väldigt viktigt att ni fortsätter att jobba med, att ha den här, vad ska jag säga,
Det blir liksom som lite grann självreglering så. Ja, men så är det ju. Ja. Och det är ganska tydligt från allas håll egentligen vad som är okej och inte okej. Och som så är det lite vågor där vad man tycker är okej, men överlag så är det ju en betydligt striktare, kan jag säga, jämfört med omvärlden när det gäller hur högljudd man får vara och så vidare mot hunden då. Men nu när det gäller den här riskklassningen, tror du att det finns en sannolikhet att det blir en, istället för högrisk, en medelriskklassning utav sporten? Eller vad skulle du tro? Alltså jag tror att det hänger lite på, dels så hänger det lite på hur de resonerade vid förra vändan. Vad det finns för underlag där och skälet till att för då la man ju faktiskt in, till skillnad från när weightpull inte ens fanns med i föreskrifterna, så var det liksom högrisk per automatik. Precis. Sen la man in det på högrisk och då tänker jag att resonemanget där och då är av vikt och också det resonemang som har förts sedan dess. Så där tänker jag att det förtjänar ni ju att få information om eller få lite mer underlag kring. Så det skulle jag efterfråga bara för att ni skulle kunna höra lite mer hur kan vi jobba? Därför det här blir liksom ett samarbete. Tanken är ju att man ska sträva åt samma håll. Så för er del så kan det nu vara viktigt att ta reda på mer om hur har myndigheten resonerat här? Vad vet de om våran verksamhet? Vad vet de om våra mål? Hur vi jobbar och framförallt då hur man jobbar förebyggande för att undvika. Och om man bara tänker att det här handlar om djurskydd så är man liksom rätt på det. Vad kan vi ha för djurskyddsrisker här? Och hur kan vi laborera med dem? Hur kan vi förebygga dem? Och ser de att ni jobbar med det också så blir det mycket lättare att visa att vi har redan tagit hand om det här. Vi har koll på det och så vidare. Så jag tror att det är både underlaget och sen också liksom att ni ömsesidigt då kan visa hur jobbar vi mot det här. Och då vet jag, då ska jag i alla fall bjuda ut det underlaget de hade senast då 2019 där och se vad det är. Hoppas att de har något. Annars blir det ju lite jobbigt. Det ska ju finnas något spår efter hur man har tänkt när man har lagt in grundat de här föreskrifterna. Finns det en risk att vi har blivit namngivna heter det, men bara blivit tilldelade högrisk för att man inte vet vad det är? Alltså, jag kan säga att under mina år när jag jobbade där, och då slutade jag 2017, hamnade liksom på, och jag kan inte säga att jag har drivit agendan att ni skulle ligga som högrisk. Sen har jag inte varit med liksom i att hävda någonting annat heller. Ibland så har man utgått åtminstone från några kriterier. Och då är det här, alltså maxar man hunden? Ja, det gör man. Kan man påverka den på ett negativt sätt genom att liksom stressa den? Eller? Ja, det kan man. Och sen är det, om man tittar på de här, det kan man göra för att se vad det finns som ligger framförallt på lågriskverksamheterna. För det är ju inte så många som har medelrisk heller, så det är lite svårt att så här jämföra dem. Men om man tittar på det som ligger på lågrisk så är det hundar i princip som är ute själva och så här, ute och spårar eller vad det nu är för någonting. Det är inte alltid man har en ägare som kan liksom heja på det här eller hetsa hunden på något sätt då. Så att jag skulle efterfråga just det här. Vad har ni för liksom grund? Hur använder ni er av när ni värderar, riskklassificerar det här i dagsläget då? Och inte minst eftersom föreskrifterna är på gång att förnyas. Det var ju verkligen intressant. Det var mer än vad jag visste. Ja, men precis. Någon vecka sedan här så insåg jag att jag behöver kontakta dem och se hur det ligger till. Och då så visade det sig att det faktiskt ska tas upp på något vis. Men när vet jag inte. Men kanske i år, men när det känns det som i alla fall. Om de börjar bli redo för att skicka ut på en remiss så känns det väl som att det är en överskådlig framtid i alla fall. Mm. Det kan ta lite tid på Jordbruksverket ibland kan jag säga. Och det har att göra med vilken juridisk hjälp man kan få, vilka andra föreskrifter som ligger i kö och sådär. Så att, precis.
Men det är ju å andra sidan ger ju er förutsättningar att förbereda er på ett bra sätt. Då. Jag vill bara pausa en liten stund. Absolut. Jag förstår. Det går bra. Nej, men då har vi ju i alla fall lite jobb att göra när det kommer till den biten då liksom. Ja, men det tror jag. Ja, men och sen... Ja, det har varit just den ekonomiska pucken som man vill få ner i alla fall. För jag att förstår det är svårt att driva verksamhet liksom. Och jag tänker att det är lätt att det blir det sådär att vi vill bara spara pengarna. Men då har man inte riktigt visat heller att man liksom förstår problematiken eller vad man ska säga. Utan för det här som sagt att till syvende och sist handlar om djurskyddet och hur man kan säkra det. Det är ju så här att i andra branscher eller vad man ska säga när det gäller kontroll av verksamheter på olika områden. Ibland har man möjlighet att utforma egenkontrollprogram, alltså där man visar att man själv, ett förbund eller en organisation eller ett företag har koll på läget själva. Det är inte snutet ur näven bara att man liksom skriver vi kommer se till att allt är i ordning. Utan det är ganska stora apparater vi pratar om då när man ska få ett sådant egenkontrollprogram liksom godkänt. Att okej, de har koll på läget. Men det är ju någonstans i det här behöver man börja med att ändå liksom bekräfta att okej, vi förstår vad baktanken med det här är. Hur ska vi då kunna visa att vi liksom, ja men vi har koll på läget. Vi har koll på läget. Sen kommer det ju inte alltid att innebära att man aldrig någonsin kommer få kontroll av någon myndighet. Men det är ett sätt att liksom lätta lite på trycket i alla fall. Att säga, ja men det här har vi liksom funktioner för och så. Så att ska jag liksom ge någon typ av tips så är det ändå att börja tänka i de banorna. Och att också dokumentera det. Att så här kommer vi göra. Vi kommer att ha koll på det här. Och jag tycker att ni ändå, när jag har sett vad ni har gjort. Nu var det ju ett tag sedan jag var med på en tävling. Så jag vet inte hur det har drivit åt ett eller annat håll. Men jag tycker att ni har haft bra koll på mycket. Och det är mycket utifrån det här att ni har en egen kontroll av varandra. Precis. Sen kan man ju säga att det är ju sårbart om man inte har det liksom i en struktur. Då hänger det bara på den enskilda personen. Att det finns vettiga människor på plats som råkar vara där eller vad man ska säga. Ja, men har man det inarbetat i en organisation istället, då blir det mer tydligt att så här jobbar vi. Så kom inte och testa med något annat liksom, för vi har satt gränser för det själva. Precis. Ska jag ge några råd i alla fall så är det ju att tänka på det sättet i alla fall. Mm. Helt ärligt, jag har ju haft bilden bara av att vi inte haft några fysiska skador egentligen någonsin. Det har varit någon bruten klo eller sådär. Eller som du sa då, någon som har trampat på någonting liksom. Ja, det är ju inte på själva banan jag pratar om då, utan det är inte ens i området, utan det är någon som har gått en promenad utanför, alltså långt bort. Men det jag ska säga är ju att det ni ska ta med er är också den här biten som handlar om relation, alltså kommunikationen mellan förare och hund. Och som sagt där har jag sett skillnader under årens lopp, både upp och ner. Emellanåt har det varit på modet att vara väldigt lugn och samlad. Och sen har jag kommit till någon annan tävling och då har det varit ganska gapigt. Så att jag nästan känt... Så att det här är lite grann färskvara. Jag tror man behöver påminna sig om. Och jag tror också att det... Ja, Johan, du har ju varit ett affischnamn själv. Det är ju så att ni som är det blir oerhört viktiga för hela kulturen. Därför så tänker jag att därför blir så, det hänger så på enskilda människor. Och det tror jag att man behöver plocka isär lite grann. Att det inte ska vara så sårbart. Att det bara handlar om att det är någon som är duktig på att kommunicera med sin hund och hunden är väldigt stark och mentalt liksom bra på det här. Utan att man behöver bestämma sig för att det är så vi ska jobba framöver. Och sen sätta det på pränt.
här förekommer inget gap och skrik om det så lönar sig eller ej. Liksom. Det tror jag är viktigt. Ja, men det tror jag också. Och det har väl, ska man vara ärlig med att säga, att de sista åren så har väl kanske man gjorde en stor förändring, eller inte en förändring, men man flyttade om i regelverket för några år sedan. Någonstans så tappades lite den röda tråden efter det. Det försvann lite saker och det tillkom lite saker. Jag tror att just det här jobbet som gjordes upp till innan pandemin, det har liksom kanske ärligt talat lite stagnerat efter det då. Man kan inte haft samma fokus, för det blev en paus där under pandemiåren då. Mm. Ibland har man ju liksom ett hopp också att erfarenhet eller vissa individer som har varit viktiga för sporten, de försvinner eller får en annan roll och så vidare. Och då blir det som ett glapp. Precis. Och om man har jobbat som ledare inom någon verksamhet, så jag brukar kalla det för drift. Att det driver, man kanske inte märker att det driver ens. Och så helt plötsligt så kommer jag då som tävlingsveterinär har gjort. Jag var på den här tävlingen för ett halvår sedan eller ett år sedan till och med. Och så kommer jag dit igen och så ser jag, vänta lite, vad händer nu? Och då är det är ju inte alltid så, precis som jag har varit inne på här, att jag kliver fram och stänger hela tävlingen. Utan det kan vara mer att jag går ifrån tävlingen och tänker, undrar vad det här kommer att utvecklas till. Precis. Och sen återkommer man och då är det helt plötsligt en ny konstellation där personer då motverkar den här driften. Men det blir lite mer sårbart då. Ja, men så är det ju. Och det är fortfarande så pass att det är vissa individer, lite olika beroende på vilken period, som blir väldigt, vad ska man säga, det är de som blir drivande och blir väldigt tydliga i det utvecklas just där. Ja, väldigt detta i alla fall. Den bästa känslan är ju att man har en betydelse, att det har betydelse hur man utvecklas och hur man jobbar här. Och att det är av vikt för hur det ska gå för den här sporten framöver och så vidare. Det är jätteviktigt att få känna möjligheten. Kontakt, nu är det ju, alla myndigheter gör det lite svårare att få kontakt nu för tiden. Och det är ju för att man försöker få arbetsro och sådär också. Men meningen är ju att man ska vara tillgänglig för alla medborgare i Sverige som blir berörda. Och i det här fallet så är det ju i allra högsta grad viktigt att ni känner att ni får kontakt med den myndighet som hanterar det här och också får liksom en bra relation där, tänker jag. Precis. Men jag har fått ett väldigt bra mottagande i mejlledes än så länge, så det får jag ändå ge dem. Snabba svar och tydliga svar i med trevlig ton, så det är väldigt positivt. Det gillar vi. Ja, verkligen. Det är jätteviktigt. Ja, men precis. Myndigheter kan ju vara stökiga och ha att göra med. Så är det ju. Ja, jag förstår det. Eller vad det nu är när man ska hålla på med, så kan det vara lite stökigt faktiskt. Alltså det finns en utmaning också att göra saker klart och tydligt och lätt. Att det blir, jag var på en utbildning en gång där för myndigheter och så frågade den här ledaren, föreläsaren, finns det någon som tycker att vi har för många myndigheter i Sverige? Och då räckte jag upp handen direkt och bara, det gör jag. För ju fler myndigheter man har, desto rörigare blir det också när man ska kommunicera med varandra och ha en bra struktur. Precis. Det är ju så att vi ska ju påminna om att även Länsstyrelsen har en liten fot med i det här. Därför att Länsstyrelsen är den myndighet som är ansvarig för djurskydd och djurskyddskontroller i varje respektive län. Ibland, det har nog bara hänt någon enstaka gång att någon från Länsstyrelsen har varit på besök vid en tävling. Det tror jag faktiskt att jag varit med om. Okay. Där jag fick möjlighet att berätta. Men att de gör såna där utflykter ibland. Och nu har de så himla mycket att göra på olika områden. Så nu tror jag inte de är ute lika mycket som de var förr. Men det är ju ett sätt också att skapa sig en bild av vad som sker i det respektive län då. På djurområdet. I den här kampanjdebatten så har det Länsstyrelsen, men de är väldigt länsstyrda då, va? Emellan.
Det är 21 olika myndigheter, egna myndigheter, och de har naturligtvis någon sorts nätverk och samverkan också på till exempel då djurskyddsområdet. Men man ska komma ihåg att det är 21 olika egna myndigheter, och det gör att de har en verkligen inte lätt uppgift att hantera djurskyddet. Och med det sagt, om vi bara lätt, jag vet inte hur mycket du vill att jag skulle kunna prata i flera avsnitt om bara raser och eventuella rasförbud och allt det där. Ja, men precis. Och ni kanske förstår vad jag tänker eftersom jag äger namnstaff även nu. Men med det sagt, vi har en väldigt fin lagstiftning i Sverige som egentligen inte alls behöver ändras. Därför att kort och koncist, det är förbjudet att hålla hundar som är farliga. Precis. För andra. Punkt slut. Oavsett vilken ras de tillhör så får man inte hålla hundar som är farliga. Vilket jag tycker är alldeles utmärkt för. Men när det sen kommer till hanteringen, alltså verktygen som de myndigheter har som ska kontrollera det här i praktiken, så blir det mer bekymmersamt. De har ganska stora begränsningar i hur de kan hantera det här, och att man ska då gå trappvis, utveckla det här gradvis och så vidare. Man ger djurägare chansen som kanske egentligen inte skulle kunna få den och så vidare. Men så att med det sagt, så det är egentligen inte något fel på den grundläggande lagstiftningen här. Det blir svårt när det ska verkställas, när den ska kontrolleras och verkställas. Men det känns som att det är ju det som alla riktiga kunnare faktiskt säger i den här debatten hela tiden, att vi har redan en lagstiftning som löser det här. Det behövs ingenting mer, utan det handlar mer om hur man ska använda lagstiftningen i verkligheten. Ja, också vilket mandat som respektive då kontrollmyndighet har. Eller det är samma sak på det området, att det är olika myndigheter. Vi har polisen, vi har länsstyrelserna och i viss mån, nu är inte Jordbruksverket, men de är lagstiftare på det här området. Så att det blir som att man måste få ihop allt. Ja, ni vet också att vi har en del svårigheter med att dela information mellan myndigheter och så vidare. Det ser vi på andra områden också när det gäller till exempel grova brott emot barn eller problem i skolor och så vidare. Att det blir svårt för myndigheter att samarbeta. Precis. Och det är det som syns helt enkelt här. Att i verkligheten sen, det som står på pappret ser bra ut, men när det blir verklighet så blir det svårt. Precis. Det har det väl gjorts lite försök nu, om jag förstår det rätt, att underlätta kommunikationen mellan myndigheter. Men det är också GDPR och allt vad det nu heter som kommer in och ställer till problem där. Va? Absolut. Så att, och vi månar om skyddet mot vår integritet, så att säga. GDPR kommer ju från EU och det är väl i grund och botten en bra tanke med det, men det blir svårt. Vi har ju en myndighetsstruktur i Sverige som inte liknar den som finns i många andra europeiska länder. Det är därför jag räckte upp handen när det handlar om det här med många myndigheter. För vi älskar att ha många myndigheter, medan det i andra europeiska länder oftast finns större myndigheter som ansvarar för stora områden. Och det kan ju vara svårt i sig, men när det gäller lagstiftningen som kommer från EU-håll så är ju den anpassad efter de här stora myndigheterna. Så då blir det jätteknepigt för vår del. Verkligen. Och när det gäller raser då, så jag skulle kunna säga mycket om det också förstås. Ibland tänker jag att det hade kunnat bli ännu värre kombinationer av raser om man nu tänker sig att man blandar olika olika raser. Jag tänker att man ska utgå ifrån att en hund är en hund till att börja med. Och sen kommer man att få specifika egenskaper hos just den hunden om man har en hund av en speciell ras. Men har man en hund av en blandras, alltså okända raser blandade ihop, då vet man inte riktigt vad man har för egenskaper och vilka som kommer att
synas främst. Men Exakt. jag kan komma på väldigt dåliga kombinationer utav raser också när jag som veterinär bara ska Ja, tänka precis. mig att undersöka hundar. Då är det ju egentligen inte hundar av dogtyp som jag tänker på som de jag minst av. Det finns ju ganska många olika raser. Om vi bara tittar som är FCI-godkända till exempel, så är de väl runt 300 eller någonting. Alla de funkar det inte riktigt att blanda liksom, och får alltid få ett gott resultat. Vare sig hälsomässigt eller mentalt eller vad man nu tittar på. Jag håller med till fullo. Ja. Man får egentligen plocka fram de här egenskaperna och så får man se om det är en bra kombination att ha egenskaper. Till exempel då en styrka och envishet och kampvilja och sen då kanske vall och vakt och sånt där. Då får man genast, kan man få ganska besvärliga kombinationer tänker jag. Faktiskt, det är nästan alla de hundarna som jag har stött på när jag jobbade i zoobutik. De var ju ofta, som var problematiska, det var ju blandraser med föräldrar med de två olika egenskaper. Det är nästan alltid samma typ av problematik. Vall och vakt kombinerat med en stor, stark och envis individ på andra sidan. Och en ägare som inte är erfaren. Det är oftast en dålig kombination. Ja, spännande. Men Anna, vad du sysslar mest med just nu? Du är ju veterinär, men ja. Det är att jag har ju jobbat med myndighetsutövning nu i många år. Och med sällskapsdjur från början och nu senare med livsmedelsproducerande djur. Det var därför jag nämnde slakt och livsmedel, de här kosttillskotten och allt det här. Och det är ju ett ganska okänt område för människor att de tänker att varför sitter en veterinär där? Men det är faktum är att vi har en av de längsta och mest omfattande utbildningarna på de områdena också. Till skillnad från till exempel läkare då. Men just nu så jobbar jag med att utveckla något som jag har gått och tänkt på under lång tid. Och det har lite grann att göra med att jag mer och mer, det har nog med åldern att göra, att man intresserar sig mycket för kommunikation och hur saker och ting funkar människor emellan och hur man kan få personer och tycka att man är en ganska bra person fast man är en kontrollant eller inspektör och sådär. Och det har slutat med att jag har insett att det finns ett område som betyder jättemycket för mig som jag upplever är eftersatt i Sverige, speciellt i Sverige faktiskt, eller kanske i Europa då om man vill säga så. Och det handlar om det som djurägare ställs inför både innan, under och efter det att man ska skiljas ifrån sitt djur. Och det är inte bara hundägare som ställs inför det. Man kan ju äga andra djur som man kommer att sakna mycket också. Och det här går lite hand i hand med veterinärpriserna som har skjutit i höjden nu. Därför att fler och fler djurägare ställs inför det faktum att de inte kommer att kunna finansiera den vård som djuret skulle behöva för att få överleva. Och då tror jag har en teori om att de här djurägarna utsätts för mycket skuld och skamkänslor kanske till och med i samband med att man blir tvungen att sitta där och fundera på hur det ska bli om jag inte har råd att betala den här räkningen och blir tvungen att avliva min hund istället. Att jag går faktiskt en utbildning just nu, en amerikansk utbildning, för det fanns ingen utbildning i Europa som var värd tillräckligt mycket i mina ögon. Så jag var tvungen att vända mig till USA. Så en vidareutbildning, en certifieringsutbildning på just sorg. Och den är för vårdpersonal så den är väl inte för vem som helst så. Men jag tänker att vi behöver utveckla ett bättre stöd för djurägare. Jag har en syster som jobbar som psykoterapeut och som möter människor i sorg och som vittnar om att djurägare oftast inte riktigt bemöts
med tillräcklig respekt i vården i dagsläget. Därför att det kan ju faktiskt vara så att man saknar sitt djur så mycket som man känner att man nästan inte står ut. Eller att man inte kan fatta det här beslutet. Att det nästan känns omöjligt. Och jag tänker att det egentligen är ganska logiskt, därför att om man tänker sig att man ska ringa och be om att någon ska komma och döda ens djur helt enkelt, om man ska tala klarspråk, så är det nästan otänkbart att tänka den tanken. Så jag tänker att vi ska starta möjlighet att få stöd som djurägare, både inför sådana här beslut när man står där i den här svåra stunden, både under, och där kommer ju jag jobba där jag bor med, i det här länet där jag bor, i Östergötland. Men stödet, det kommer att kunna vara digitalt, så där tänker jag att jag kommer jobba landsomfattande. Och det verkar inte som att det här att det finns så mycket sån här verksamhet i Sverige i dagsläget. Jag pratar till och med ibland, jag hade intressanta diskussioner med kollegor i våra egna grupper på olika sociala medier. Och där hör jag att det till och med finns veterinärer som har svårt att värdera förlusterna av just djur lika högt som förlusterna av vilken familjemedlem som helst. Och då tänker jag att man får bara konstatera att det här är olika för alla. Man kan inte bestämma att någon ska värdera det här lägre än vad man gör, utan man måste inse att för vissa personer så är det här den viktigaste individen i deras liv. Och det blir som att förlora en anhörig, oavsett om den går på 2 ben eller 4 ben. Ja, men så är det. I många fall skulle man nog säga att de här djuren lever närmare än själv än resten av ens familj kanske till och med gör. Så att det är tufft. Kan vara rätt, jag vet att jag var rätt kaxig en gång i tiden när min dåvarande sambo skulle ha en råtta som vi hade haft i 2 år. Men det var extremt känslosamt när det väl blev på riktigt. Så att har man då levt i 15 år eller vad det kan bli, är det ju. Och det är en unik situation just det där att själv ha ansvar för det och att också behöva be om den hjälpen. Det gör man ju ganska sällan när det gäller ens mänskliga anhöriga. Och eftersom jag också upplever det här med att man blir lite undanskuffad på i andra sammanhang, om vi kontakter med människovården till exempel då, eller då från en veterinär som inte riktigt inser att det här är så här viktigt för djurägaren. Så att, tanken är inte bara att stötta djurägare, utan det är ju också att utbilda kollegor. Så jag tänker att vi behöver också se till att alla veterinärer inser att det här är tillräckligt viktigt för att de också behöver ha med sig det i det här mötet. Jag tror att det är ganska många av de här mötena som skär sig lite grann har att göra med att man behöver lyssna. Vad handlar det här om? Vad har man för person framför sig? Hur viktigt är det här? Vi har ju allt från personer som kanske bara har sitt djur som allra bästa vän till människor som har djuret som ett redskap eller som föder upp det för till exempel då livsmedelsproduktion. Men man kan inte utgå ifrån att det är på det ena eller andra sättet, utan här måste var och en få ha rätt till sin upplevelse och sin sorg i det. Helt klart. Så det tror jag är viktigt. Så, jag kan inte avslöja namnet än för det är fortfarande lite hemligt. Men jag vill i alla fall säga till alla djurägare som saknar ett djur eller som snart kommer att sakna ett djur. Det kommer att finnas hjälp och stöd att få. Det kommer också finnas möjlighet att möta andra djurägare i samma situation. För ibland tänker jag att det kan hjälpa också att man får känna att jag är faktiskt inte ensam om att tänka och tycka så här. Alla de här möjligheterna kommer att öppna sig framöver. Och då när jag säger framöver så menar jag kanske till sommaren eller strax efter.
Jag tror att det är rimligt. Den här utbildningen visar sig vara långt mer omfattande än vad jag räknade med. Jag tänkte att det där bränner jag av på några veckor. Och sen så när jag började så tänkte jag, kära någon, det är ju världens finaste utbildning. Men det är dygnet runt. Men det är ju fantastiskt att du ger dig på en sån sak faktiskt. För jag kan förstå att, alltså, som du sa i början, och du har varit med ett tag och det är inte alltid så att man kanske tänker nya banor då. Men jag tror att det är någonting som det faktiskt finns ett behov av som många inte själva har riktigt. Nej, men det är 6 år sedan jag tog bort min flash och jag saknar honom varje dag fortfarande ändå. Och blir lite känslosam så fort jag pratar om det. Så att det är klart att det finns de som inte haft någonting annat i sitt liv. Och då är det ju en ensamhet som är svår i sig. Det är väldigt bra initiativ. Ja, och sen kommer man också fram till efter ett tag att sorg behöver få pysa ut på ett eller annat sätt, för den dyker upp i oväntade situationer längre fram annars. Så att det är just det där att få tips om hur kan jag hantera det här för att faktiskt härda ut. Vad kan jag göra för att det ska bli så bra det kan bli i den här svåra situationen. Så att det är värdefullt på många sätt. Men jag tror också att det har att göra med, jag har ju som sagt hållit på ett tag nu som veterinär. Och jag tänker att en sån här kapacitet, den kommer först när man blir lite äldre. Man har fått leva lite grann själv och fått med sig lite erfarenhet i ryggsäcken. I möten med människor som har varit i väldigt svåra situationer. För jag har ju inte bara jobbat med såna här roliga tävlingsveterinärsuppdrag, utan jag har också jobbat med väldigt svåra myndighetsbeslut. Där personer faktiskt inte har fått ett levande djur kvar hos sig. Och det har varit smittskyddsåtgärder då. Och i de lägena är det oerhört viktigt att man använder rätt ord för att förklara vad det här handlar om. Jag tänker nog att jag får träna ett tag på att kommunicera. Det känns ju, du som person har ju grundförutsättningarna också för att göra det på ett bra sätt. Det var gulligt Johan att du säger så. Ja, men det är en som jag träffade väldigt tidigt i min Weipull-karriär, men som alltid har funnits där och som jag alltid har hållit väldigt, väldigt högt. Trots att du då diskade mig på min andra tävling någonsin var det faktiskt. Men ändå. Ja, det är ju ett väldigt gott betyg måste jag säga eftersom jag har drabbat dig. Men det är ju också med att man kan utnyttja den här veterinären till, vad betyder det tänker ni då? Nej, alltså jag tänker att det är ju faktiskt en resurs att ha en person som också förhoppningsvis kan tycka att det är kul att dela med sig lite grann utav vad man kan tänka på. Jag vet inte, det beror ju på vad man har för inriktning, men om det handlar om träning av hundar eller rehab av hundar eller om det handlar om akutvård av hundar som jag har föreläst till och med för er. Eller bara sådana saker som att hantera hundar. Och det är inte alla veterinärer som är superbra på det. Men jag har nog vid ett antal tillfällen avmaskat en del hundar som skulle åka hem till olika länder där jag kunde visa, så här kan man göra. Och då brukar det funka superbra att putta ner en tablett på det här sättet. Så att bara sådana där grejer är ju jätteviktiga, att man känner att man får liksom, ett värde utav det här. Men verkligen. Och där ska man väl vikten på Weipull-hunden, den har ju gått upp och ner lite på några år, men det kommer alltid där det deffas väldigt, väldigt mycket. Och där är det ju otroligt viktigt att tävlingsveterinären faktiskt påtalar när de tycker att det är för tunna. För det brukar vara det där det går upp igen. Det där halvkilot där ofta handlar om. Liksom. Men att få den på besiktningen är otroligt viktigt tycker jag för välfärd överlag. Liksom.
Det finns något gränssnitt där orken och uthålligheten, och det är framförallt när jag pratar om 2-dagarstävlingarna, alltså där det här blir utslagsgivande, att man har liksom passerat gränser. Det där är ett återkommande tema, det var lite grann det jag menar också med vad ni kan jobba med förebyggande, att säkerställa att just det där inte svajar. Jag har ju inte faktiskt pratat så mycket om vikten förrän nu i den här sändningen, och det är en viktig del utav det här. Att säkerställa att hunden har muskelmassa och inte bara en låg vikt. Det är väldigt stor skillnad. Jag fick förklara det i något annat mediesammanhang någon gång, mellan en vältränad hund och en bara mager hund. Och hur man kan se skillnad på det och så vidare. Det handlar ju egentligen om hur man har byggt upp den här hunden också. Om det är kortsiktigt att bara ta ner den i vikt, eller om man faktiskt tränar upp fysiken på hunden. Den behöver inte ha speciellt mycket fett på kroppen, men det ska finnas muskulatur där som kan hålla ihop kroppen och också få den att orka mer långsiktigt. Ja, och när man har sett två hundar nästintill bredvid varandra sitt slag så att säga, så blir det ganska tydligt faktiskt. Men många försöker ta det, eller det händer att det finns de som försöker ta den genvägen faktiskt. Jag skulle säga att de sista åren har det varit mer på andra hållet faktiskt. Och det är väl tur det. Jag har hellre att de inte är så deffade som de skulle kunna vara än att de är för deffade så att säga. Ja, men det håller jag med om. Alltså där finns det goda marginaler. Om genomsnittet på en veterinärklinik, där kommer alla de här hundarna att vara inom normal hull. Sen är det verkligen av vikt att se till att man inte håller sin hund överviktig heller. Men inom den här sporten så tänker jag att det är den nedre gränsen som man behöver vara tydlig med. Och det är för att det kräver en långsiktig plan för att ha sin hund i den här vältränade konditionen. Det är inte någonting man gör genom att bara banta den under en period och sen gå och åka och träna, utan man behöver hålla kroppen vältränad. Det är tanken. Och som sagt jag kan inte nog understryka, jag har träffat massor med hundar i min karriär. Men det är inte bara en eller ett par, utan de allra mest vältränade hundar jag har träffat, de har funnits inom Wakebull. Jag är inte så förvånad med det, att höra det, men det är alltid kul att höra det ändå. Sen kan jag säga en liten detalj här som jag ändå har en känsla av att det kan vara viktigt att veta att om man pratar om leddefekter och sådär, om man har avelsprogram till exempel för höftleder och så vidare, så ska man också komma ihåg då att jag misstänker att hundar som är välmusklade enligt rasen då, nästan automatiskt kan man säga, de har mindre risk att få symptom utav sina eventuellt dåliga höfter då. Därför att muskulatur är oerhört viktig för att hålla en led stabil. Man kan genom att jobba med rehabträning se till att muskulaturen är det som håller leden intakt så att säga. Om inte leden själv fungerar som eller ser ut som. Så det tänker jag att man ska inte glömma, att marginalerna för ledproblem, de är liksom lite vidare här. Kan man bara se till att muskulaturen funkar, så kan man ha ganska dåliga leder invärtes. Sen är det inte meningen att man ska avla på det. Och det Precis. Måste man också komma ihåg. Det är väl kanske den viktigaste delen, att individ kan ha lite dåliga gifter, men det ska inte avlas vidare på det. Men har individen dåligt så kan man faktiskt med rätt typ av träning se till att ha ett bra liv utan några symptom. Och det är trots allt det viktigaste, att de inte får Absolut. någon. Ja, herregud, jag tänkte att vi skulle kunna ha ett helt avsnitt till och bara prata om höftledsdysplasi. Den hade varit väldigt spännande. Har du? Det får vi göra. Det kommer fler chanser. Det är bara att du hör av dig i så fall, så ordnar vi det. Vi får också göra så att när du väl har ett namn på den här lösningen som du
håller på att utbilda dig till så får du säga till, så ska jag ta och basunera ut det i våra kanaler i alla fall. Gud vad fint, jag lovar att jag ska återkomma om det. Jättebra. Och som sagt, jag tänker att man ska inte behöva känna sig så ensam. Jag tycker det är så oschysst mot djurägare att de ska känna att de blir nästan lite, jag ska säga, förminskade i sin sorg. Det händer lite överallt som jag upplever det. Och det tycker jag det är inte schysst. Så att, jag tror att vi behöver jobba. Och som sagt var, i USA, där är det inga konstigheter alls. Det här är liksom välkänt och tillämpat där. Men när vi kommer över Atlanten, då helt plötsligt så är det ganska okänt. Det är ingen som pratar om sorg efter djur som någon sorts big deal. Så. Men jag lovar, jag ska återkomma med inom kort. Ja, det låter jättebra. Ja. Jag tänker att vi avslutar för dagen och sen så får vi se om och när vi ses igen. Det var jättespännande och trevligt, Anna. Jag hade inte förväntat mig något annat, men det överträffade. Tack snälla Johan, och jag hoppas att ni har en fin vår och att det går bra på tävlingarna och att ni lyckas med kontakten med Jordbruksverket och att det blir bra med remissförfaranden och föreskrifter och allt det där. Det hoppas vi verkligen. Härligt. Ha det fint. Ha det fint. Tack så mycket. Hej då.